Hej, jag är Mustafa Sherif. Tack för att du lyssnar på Urbanistika Podcast. Ser fram emot avsnittet. Det kommer vara superintressant. Vi kommer att prata om Stockholms stads modell för social värdeskapande analys. Vi kommer att prata om mål 11 och även om jämställdhet. Jag har äran att välkomna Jenny till Urbanistika Podcast. Hej och varmt välkommen Jenny. Hej Mustafa och tack för att jag fick komma hit. Tack själv och tack för att du ställer upp. Självklart. Hur mår du Jenny? Nej, men jag mår bra. Det är enklare att ta sig igenom den här krisen nu när det ändå är varmt ute och semester snart. Men det har ju varit en annorlunda vår, helt klart. Vi människor verkar vara snabba på att ställa om och anpassa oss, helt enkelt. Yes. Ja. Så det gick bra i alla fall? Ja, men det tycker jag faktiskt. Man har ju fått, fått tvingas till att bli bättre på att använda digitala verktyg, att eh, tänka nytt, att ja, men, ställa om och inte bara ställa in. Var det panik i början? när, när Ni fick inte gå till kontoret? Och, eller hur, hur var det? Ja, eller jag tror att det var att många kanske inte riktigt förstod hur stort det skulle bli. Panik vet jag inte riktigt, det var väl några, någon månad att många blev, när man såg att det var jättemånga runt omkring Jag har vänner som har blivit varslade och blivit av med sina jobb. Så det är klart att man var orolig för vad som hände efter den här pandemin. Vi vet ofta att kriser överlag slår på svagaste grupperna mest. Ja, en oro för vår bransch. Kommer vi kunna fortsätta bygga bostäder i den, i den plan som staden har? Hur kommer det påverka oss? Men jag, jag tycker faktiskt att den samlade bilden är att vi på exploateringskontoret och i Stockholms stad har, har lyckats ja, göra det vi ska göra i våra kärnverksamheter. Super. Så Jenny, du är vår storyteller i ja. det här episoden. Hur vill du presentera dig och berätta gärna vad brinner du för? Ja, jag, jag jobbar ju då på Stockholms stads exploateringskontor vars uppgift är att utveckla och exploatera stadens mark för bostäder och arbetsplatser och att bygga stadens offentliga rum. Och där är jag samordnare för hållbar stadsutveckling. Men jag är framförallt specialiserad på de sociala värdena av stadsutveckling. Social hållbarhet som vi kommer att prata mer om här idag. Och jämställdhet, trygghet, barnperspektivet och så vidare. Och sedan så ska ju även detta då bindas upp på eller kopplas upp mot Agenda 2030. Det vill säga FNs globala mål för hållbar utveckling. Som vi även det kommer att berätta lite mer om sedan. Jag är i grunden civilingenjör. En tvärvetenskaplig sådan och inriktad på kulturgeografi. Och det var där jag kom in på spåret om eh, just eh, segregationsfrågor. Eh, och hade det eh, privilegiet att ha föreläsare och lärare på Uppsala universitet som är bland de främsta forskarna i världen på de här frågorna. Och det var ju även någonting som kom från ett personligt intresse. Jag har alltid drivits av frågor om mänskliga rättigheter, om jämlikhet, jag har varit engagerad på olika sätt i jämställdhetsfrågor. Och jag växte även upp i Borås som den tiden pekades ut som en av Sveriges mest segregerade städer. Så jag har ju verkligen sett segregationens påverkan på människors livsmöjligheter från väldigt tidig ålder. Jag vet hur det är att gå på en skola där 70-80% har utländsk bakgrund och kan sen se att några kilometer bort så är det en helt annan grupp eh, som bor där. Och detta är någonting som jag verkligen har, har fått med mig. Ja, men hur påverkar man detta då? Eh, hur går man från liksom, visioner om att vi vill ha mer samhällen som håller ihop till att jag också är väldigt intresserad av stadsutveckling och samhällsbyggnad? Och här såg jag då det tillfället att här är ett eh, underutnyttjat fält på, på något vis. Nu har vi på några år verkligen kommit ikapp med att vi pratar mer och mer om social hållbarhet även i vår bransch. Men det var så jag kom in, in på det här. Superintressant att du har varit med i hela resan från början och nu sitter du på en position som kan, du kan driva change. Du har möjlighet att vara en changemaker. Ja, jag hoppas det. Att det, att det verkligen gör skillnad det vi gör. För vi... Vi gör mycket, vi har ju höga ambitioner. Stockholm säger att vi vill bryta segregationen. Vi vill ha en stad som, är, som socialt håller samman. Där människor med olika bakgrund möts. Och det är det vi försöker ta fram då, metoder för, för. För hur det faktiskt ska gå till. Yeah. Hur, hur gör vi det så att det inte bara stannar i fina ord. Till att det blir på riktigt. Precis, och det här är den största utmaningen. Att hur gör vi från ord till själva handlingar, till actions. Så hur definierar ni social hållbarhet? Stockholms stad. Ja, men jag tänker att jag kan dels haka upp det då på Agenda 2030, som ju är det som staden beslutat ska vara vår utgångspunkt i stadens hållbarhetsarbete. För staden ska ju vara såklart ekonomiskt, ekologiskt och socialt hållbar. Och där mantrat i Agenda 2030 är ju att ingen ska lämnas utanför. Leave no one behind. Så att när vi når den här eh, hållbara utvecklingen så ska det inte ske på bekostnad av någon grupp. Och ett sätt att förverkliga just det här då, “Leave no one behind”, är att Stockholms stad har pekat ut fyra horisontella perspektiv som ska genomsyra allt arbete med alla mål. Och där är tre av de här perspektiven är minskad ojämlikhet, ökad social inkludering, ökad jämställdhet och sen är det även minskad miljöpåverkan. Så man ser ju redan där att Stockholm har höga ambitioner i att vi behöver arbeta med social hållbarhet. Mm. Och då har ni tagit fram en, en modell för social värdeskapande analys. Ja, hur, precis. Hur var själva bakgrunden? Bakgrunden var helt enkelt att vi jobbar ju i en politiskt styrd organisation. Vi får varje år en budget som säger hur vi ska fördela stadens resurser och vad varje förvaltning i staden ska göra. Så för några år sedan så fick Exploateringskontoret och Stadsbyggnadskontoret, som är två tekniska förvaltningar i staden som jobbar väldigt tätt i stadsutvecklingsprocessen. Att vi skulle flytta fram positionerna i stadens samlade arbete med social hållbarhet, fast inom vår kontext, det vi har råd att påverka, nämligen stadsutvecklingen. När vi exploaterar för bostäder, arbetsplatser och bygger de offentliga rummen, liksom det som är limmet mellan, mellan bostäderna, så, så ska vi göra detta på ett strukturerat sätt. Det ska inte handla om vilka som sitter i projektgruppen, om man tycker det är svårt. Vi ska heller inte behöva ta in konsulter för allting, utan det här ska vara lika självklart som att vi gör ekonomiska konsekvenser, Eller att vi tittar på dagvattenutredningar, eller tittar på risk och buller. Så ska vi också kunna argumentera för, ja, men det här projektet, det här förslaget vi arbetar för. Vilka konsekvenser får det faktiskt för människorna? Kommer detta göra att människor upplever högre välbefinnande? Att de mår bättre i staden? Att vi minskar segregationen? Att vi minskar ojämlikheten? Och för det så behövde det bli väldigt konkret. Vi ville komma ifrån att man beställde olika typer av utredningar i vissa delar av, av projekten som senare kanske inte ordentligt togs om hand. Till att vi då har superkonkreta aktiviteter. Där vi går igenom att när vi gör olika delar av stadsutvecklingsprocessen så ska det också finnas aktiviteter som handlar om att sätta upp effektmål för social hållbarhet och så vidare. Mm. Och när var det när ni har bestämt att okay, nu behöver vi en modell. Det, det kom ju då som budgetuppdrag. I 2017 och även 2018 så förstärktes det ännu mer att den även skulle implementeras och i somras för lite mindre än ett år sedan så beslutades även att nu så ska alla nystartade projekt jobba med den här modellen. Mm. Så det är jätteroligt och även de politiska nämnderna har, har tagit modellen. Så det här är, nu är detta en del av Stockholms stads stadsutvecklingsprocess. Var, var det lätt att ta fram själva modellen eller hur, hur, hur gick det själva resan att ta fram en färdig modell? Och är den färdig nu? Den, den, jag tänker att det här är ett dynamiskt arbete som kommer pågå för alltid. Vi kommer alltid bli bättre. Vi behöver våra analyser med hjälp av forskningen, med hjälp av erfarenheter i vilka sociala värden kan vi ta om hand. Men det vi ville komma åt, det var ju att om, man får se hela staden som ett pussel. där att nå social hållbarhet så behöver alla lägga sin bit. Och vad är det då vi gör med stadsutveckling? Vad är inom vår rådighet? Vad kan vi reglera i detaljplanen? Vad kan vi se till att vi bygger på den allmänna platsmarken? Hur kan vi tänka när vi markanvisar till byggaktörer? Så att se till våra främsta verktyg. Och hur det gick till var helt enkelt att det fanns en projektledningsgrupp. Där jag var projektledare från, eller är, från exploateringskontoret. Och även en projektledare, Kristoffer Kalander från Statsbyggnadskontoret och även Evelina Hafenstein Säteri. Som arbetade fram då ett underlag. Som sedan våra avdelningschefer i en styrgrupp beslutade om. Och som senare då togs upp till politiken. För, för det sista beslutet om. Och till detta så hade vi även ett forskarteam. På KTH. Som var med då att hjälpa oss att se till. Är det rätt värden vi analyserar? Är det så här vi verkligen bygger in social hållbarhet. i i våra, i våra verktyg. Ja, precis. Och jag tänker mig det är ett jättestort arbete. Var det, en, var det svårt att kommunicera och koordinera? Ja, men självklart. Dels tänker jag att det bygger på en kulturförändring. Att det var inte många år sedan som många tänkte att det här är inte frågor för oss. Vi bygger hårda saker. Vi bygger bostäder. Vi bygger arbetsplatser. Och att de mjuka frågorna var kanske något för socialförvaltningen eller för stadsdelarna att arbeta med. Men jag tror att vi har blivit bättre på att se det här holistiska, som ju även också Agenda 2030 pratar om, Mål 17 om partnerskap och samverkan, att ingen aktör kan ensam styra mot en hållbar utveckling, utan att alla måste göra sin del och vi måste göra det tillsammans. Mm, precis. Och jag tänker vad innehåller själva modellen? Vilka olika steg och när kommer den i processen? Är det bara i tidiga skede eller även fortsätta till bygg? För att det verkligen ska bli på riktigt så måste det ju in i det som är våra kärnuppdrag. Det som är stadens långsiktiga mål för hur staden ska växa. Och det är ju vad som dokumenteras i vår översiktsplan för Stockholms stad. Och översiktsplanen innehåller ju olika värden, värden för att stärka den sociala, ekonomiska och ekologiska hållbarheten. Men det vi såg var att inom ekologisk hållbarhet så låg vi kanske 20 år före. Man, det, det var enklare tyckte många att analysera miljömässiga och klimatmässiga och ekologiska värden. Det var liksom enklare att ta på. Och vad gäller den ekonomiska hållbarheten så är vi väldigt bra på det. Det är ju verkligen ett av våra kärnuppdrag. Med den sociala hållbarheten var det många som var lite otrygga att arbeta med. Ja, men vad är det? Vad har fördelningen av upplåtelseformer att göra med människors livsvillkor, exempelvis? Och Det vi såg väldigt tidigt, att mycket av det här är ju inga konstigheter. Vi, att bygga en stad som fungerar för människor, där människor mår bra, det är, ju det, det är ju det vi ska göra. Det är ju det som våra landskapsarkitekter eller trafikplanerare är utbildade för. Det handlade helt enkelt då om att bli bättre på att göra en, en analys av vilka värden är det vi kan ta om hand utifrån då Stockholms stads långsiktiga plan. Och att haka upp det här på vår ordinarie process, alltså Stockholms stads stadsutvecklingsprocess. Så att stadsbyggnadsmålens sociala värden helt enkelt konkretiseras genom hela plan och exploateringsplan. Processen. Och för att göra detta då så har vi satt upp olika typer av eh, etapper som behöver ske för att se till att, ja, att allting integreras av målet om att bidra till social hållbarhet. Och det är att vi gör en bättre analys i tidigt skede. Jag tänkte ge lite exempel på den om en stund. Med vilka sociala värden är det då vi kan förstärka eller tillföra med hjälp av detta projekt? Och sedan sätta upp olika typer av mål, att bli bättre på att se om vi behöver tydliga mål för vart vi vill sträva utifrån det vi har sett, kanske den problematik vi har sett i det här området. Och så småningom sätta upp jättekonkreta projektmål. Ja men detta har vi rådighet över, det här kan byggaktören göra, det tar den på sig. Det här kan staden göra på den allmänna platsmärken. Så här ser mötet ut mellan kvartersmark och platsmark. Um, här kanske vi pratar med idrottsförvaltningen eller vi pratar med andra förvaltningar att då kanske de samtidigt kan göra de här sakerna. så Det handlar mycket mer om det här med samverkan, förstå att vi gör det tillsammans, att förstå att det finns ju väldigt mycket win-win för byggaktörerna också. De vill självklart att deras bostäder ska vara i trygga och attraktiva områden. Det ökar ju um, intäkterna för dem sedan de ska sälja bostäderna eller hyra ut. Ja, precis. Jag tänker att det här är en typ av en actionplan mellan er och byggaktörer. Mm. Vart kommer själva medborgaren? Är de en, en del av själva mm. testet? Ja men precis, det är jätteviktigt. Allting ska ju planeras med medborgaren i centrum. Vi ska se till att vi är så medskapande det går. Vi har ju dels, så som det alltid är, att vi bjuder in till samråd för att ge förslag på eller för att se synpunkter på det förslag som staden presenterar. Men sen så kan det ju, och där kan det ju vara så att då kanske vi ser att vissa grupper inte kommer till de här samråden. Så där kan vi arbeta med olika typer av riktad kommunikation, vi kan bjuda in fokusgrupper, som kanske ofta inte kommer till tals. Så att dels där vill vi förstärka så att fler medborgare kan tycka till, förstår att de kan, att det blir enkelt för dem att tycka till och att vi når fler. Och där har vi fler exempel på hur vi jobbat med detta. Jag jobbade i ett projekt som hette Spångadalen, där vi hyrde ett litet tåg från Skansen och anordnade en, en slinga där man åkte runt på 20 minuter eh, i det här området då, där vi föreslog. Och så kunde man samtidigt ta upp med sin telefon och få en VR-view. Alltså man såg samtidigt då när man åkte runt eh, hur det skulle se ut efteråt. Och Det här var framförallt för att attrahera barn, vi vill attrahera barnfamiljer, kvinnor och vi lyckades verkligen med detta. Så det var, det var jättespännande. Men så Det handlar ju dels om att då få bättre, att fler ska tycka till om det vi gör. Men sen handlar det ju även om att vi i det här är väldigt tidiga skedet, när vi ska bättre analysera staden och hur den upplevs, hur den uppfattas av stockholmarna, vilka sociala värden vi vill tillföra. Här behöver vi också väldigt tidigt få in eh, medborgarnas upplevelser av platsen. Och här kan det ju antingen vara kanske då att vi går ut och gör en väldigt tidig dialog. Eller så kan det vara att vi har ännu bättre samverkan med stadsdelarna som känner deras invånare ännu bättre. Det som vi har på oss och som är ett budgetuppdrag för oss är att Stockholms stads hållbarhetsarbete ska utvecklas med näringsliv, civilsamhälle, akademi. Mm. Det vill säga vi ska inte bara själva eh, köra på eh, utan vi ska göra detta tillsammans. Så det är jätteviktiga perspektiv vi lyfter som vi alltid måste förstärka ännu mer och när vi utvärderar den här modellen se till att vi verkligen får vi verkligen med det. Gör vi det stockholmarna vill och behöver. Mm. Så so, cities for people. Precis. <laughs> Hur tänker ni, när, har ni alltså när ni räknar själva budgeten till ett projekt? Mm. Har ni med en, en, en post där säger ni det här är till, går till medborgardialog eller själva dialogpengarna kommer senare någon gång under projektet. När vi går in i då ett projekt inför varje steg, alltså stadsutvecklingsprocessen är ju att man tar ett steg, sen lyfter man det till politiken, man får beslut om att gå vidare till nästa steg. När vi då tar inriktningsbeslut om att ja, men det blir, vi ska ta fram en detaljplan, då kan vi också där få pengar till att vi ska göra dialog, att vi ska prata med medborgare. Och även ännu tidigare då när vi får utredningsbeslut, då kanske vi har sett väldigt tidigt att här behöver vi göra en jättetidig utredning, här behöver vi ta reda på hur barn använder den här platsen idag, för vi vet inte riktigt det. Det kan man ju se i flera projekt att vi kanske har gått in med inställningen om att ja men här borde ju barn leka. Den här naturmarken är nog inte så viktig. Och sen så har, har det visat sig att nej, det var precis tvärtom. Här fanns kvaliteter som vi vuxna inte kunde se eftersom att vi kanske inte heller bodde på den platsen. Ja, och Det är därför det är så viktigt att få med olika grupper och tala och berätta, speciellt mm. för, för staden, för byggaktörer. Vad är skillnaden mellan projektmål och effektmål om du ska Gör det supertydligt. Okej, okay. jag pratade om att det utgår från översiktsplanens mål för stadsbyggnad. Och att där vi då ska säkerställa att de sociala värdena verkligen tas om hand. Och göra det enkelt för oss att förstå, men, vad är socialt värdeskapande? Alltså vad kan vi med stadsutvecklingen som verktyg göra? Så om vi tittar då på första stadsbyggnadsmålet, det heter en växande stad. Ja, men här handlar det helt enkelt om att vi ska säkerställa att de bostäder och samhällsfunktioner som vi tillskapar eller vill tillskapa ska funka för alla. Alltså, det kan handla om att bygga hyresrätter i områden som idag domineras av bostadsrätter eller tvärtom. Det kan handla om att eh, tillskapa arbetsplatser i områden som söderort som vi vet idag är underrepresenterade vad gäller arbetsplatser. Eller att vi skapar skolor där vi ser att vi kommer att ha ett framtida stort skolbehov eller förskolor. Så på det sättet att förstå det. Och att för projektet då ska kunna sitta och väldigt enkelt titta på det här målet och göra, liksom kunna besvara den här frågeställningen och då vara trygg med att nu jobbar vi faktiskt med socialt Värdeskapande social hållbarhet. Och vi har även ett stadsbyggnadsmål om en sammanhängande stad. Som då helt enkelt handlar om att ja, men vi vill främja att människor med olika bakgrund ska kunna mötas i vardagen. Vilket såklart är jätteviktigt i en stad som Stockholm. Som likt väldigt många andra städer är en segregerad stad. Vi vet att människor är uppdelade utifrån olika typer av bakgrund, tyvärr. Och det kan även handla om det här att vi vill skapa en god offentlig miljö med stadskvaliteter och välgestaltade och trygga offentliga miljöer eh, i hela staden. Och vi har även ett stadsbyggnadsmål om en klimatsmart och tålig stad. Om att vi vill ha en effektiv markanvändning och en transporteffektiv stadsstruktur. Helt enkelt. Yes. Och skillnaden mellan projektmål och effektmål är? Först så gör vi då en analys som är på en områdesnivå. Det kan vara på ett ganska stort område där vi ser ja vad dominerar denna platsen idag? Är det tydligt att vi har ett underskott på arbetsplatser? Eller är det tydligt att kvinnor kanske är mer otrygga här än i andra delar av staden? Och detta tar vi med oss då in sen när vi sitter där med ett konkret projekt och sätter upp olika typer av effektmål. Vi smalnar av lite och fundera kring ja, vad kan vi som stad tillsammans med den byggaktör som fått markanvisning göra då? Vad är inom vår verktygslåda för att kunna möta de här utmaningarna som vi har sett för det här området? Och så småningom så konkretiseras detta till jättespecifika projektmål och ett exempel skulle kunna vara att vi i analysen ser här har vi analyserat stadsbyggnadsmålet God offentlig miljö. Ja, men här verkar det som att det finns viss brist på friyta. Vi ser att området behöver kompletteras med ett torg. En annan del av analysen skulle även kunna varit då att ja, men vi ser att kvinnor är betydligt mer otrygga än män på den här platsen. Så småningom då så har vi en markanvisad byggaktör med oss. Vi har satt ihop en projektgrupp med specialistkompetenser och sitter då och diskuterar, ja men vad kan vi i detta projektet göra? Och det kommer ju vara så olika från, är, jobbar vi med ett litet infillprojekt där vi ska bygga 20 bostadsrätter eller är det något stort projekt där vi ska bygga 2000 eh, bostadsrätter och hyresrätter så har vi såklart olika förutsättningar. Och ekonomiska och miljömässiga intressen och konsekvenser kommer vägas in. Men här då sätter vi upp effektmålet om att ja, men vi, vi vill komplettera området med park och torg i goda lägen. Och vi ska ha särskilt fokus på trygghetsskapande åtgärder. Och så småningom då så sätter vi upp projektmål om att ja, men vi utvecklar det här kajstråket som en mötesplats. Vi skapar ett torg mot vattnet och vi skapar en inre park. Och i samband med detta så för vi en dialog med unga tjejer. Och då kommer jag tro att den här dialogen då ge oss ännu mer underlag till att ännu mer kunna konkretisera det här. Då kanske man kommer fram till att ja, men vi vill ha parkbänkar som är vända emot varandra, som främjar samtal. Eller vi vill att vi ska jobba med innovativ belysningsteknik som gör det både attraktivt och spännande men även mer tryggt att vara på den här platsen. Så på det sättet kan det gå till. Det här var ett väldigt generellt exempel, men det handlar helt enkelt om att det sociala hållbarhetsperspektivet ska finnas med under hela processen och inte tappas bort och även dokumenteras i det underlag vi skickar till politiken, i de avtal vi skriver med byggaktören eller våra systemhandlingar där vi tillsammans med konsulter utformar den allmänna platsmarken och så vidare. Blir inte processen ännu längre och det tar mer tid och det kostar mer pengar? Vad känner ni på det? Vi hoppas att det, in, att det inte ska göra att det tar så mycket längre tid. Utan vi tänker att hela stadsutvecklingsprocessen handlar ju om avvägningar mellan olika intressen. Så som vi sa innan, att vi kanske undersöker buller eller risk eller påverkan på barn. Ehm, och det, att analysera då sociala värden borde ju inte vara något något konstigt än att vi tittar på andra värden. För det handlar ju om att, för att gå tillbaka till då definitionen av hållbarhet, att vi ska skapa samhällen som funkar för generationer här idag, men även för framtida generationer. Så bygger vi en mer liksom, motståndskraftig stad där människor mår bra, så kommer den troligtvis hålla på längre sikt också. Mm. Men det är klart, det handlar ju både om att då kunna tänka vinster här och nu, att se att byggaktörernas budget liksom behöver ju gå runt. Och vi, ska ju, vi ska såklart ha en ekonomisk god hushållning i våra projekt. Men samtidigt att kunna se att det här är också vinster för samhället på lång tid. Att vi bygger en mindre segregerad stad där människor mår bra. Där människor inte föds in i liksom ett fack i livet. Det kommer vi se vinster av om kanske 20, 30, 40 år också. Så man behöver tänka flera tidshorisonter samtidigt. Ja, är byggaktörerna med på att det här är, kommer vi vinna? Där alla tittar på nästa kvartal och vill se bra siffror i Excelarket? Ja, nej men, jag skulle säga både och. Det är klart att de be behöver tänka så med. Så stadens kanske främsta uppgift är kanske då att se till de här långsiktiga konsekvenserna och visa på vart vi vill styra. Så när vi sätter upp effektmålen och gör analysen så har ju staden en väldigt stark kraft. Men det byggaktörerna framförallt kan bidra med är ju här och nu-perspektivet. Vi har ju flera exempel där byggaktörer åtagit sig att handla upp arbetskraft och personer som idag så långt utanför arbetsmarknaden. Där de kanske har involverat skolor. Eh, där de har jobbat med fokusgrupper som staden har pekat ut är, inte kommit till tals i det här området. Eller, och jag har ju pratat med väldigt många byggaktörer. Det är flera som hör av sig som är jätteintresserade av hur vi tänker. Och som vill visa att de är jätteengagerade i detta också. Men som liksom efterfrågar stadens röst i vart vill staden? Eh, så jag skulle säga att det... är... Det är klart de måste gå runt, men jag upplever att det också finns ett stort engagemang. Kan att höra. Har vi gemensamma effektmål i olika områden i Stockholm? Ja, eller? men om, om man då tänker att effektmålen framförallt utgår från utmaningar eller lokala förutsättningar på en plats. Så kan man ju tänka sig då, som det exemplet jag var inne på, att vi vet i söderort att det finns ett, ett underskott på arbetsplatser. Då kan man ju tänka sig att många projekt i det här området gärna vill tillskapa arbetsplatser. Eller om det är ett område som, där vi idag har brist på viktiga samhällsfunktioner eller statskvaliteter. Då kommer säkerligen många projekt jobba med det. Så, det så, så kommer det ju vara. Samtidigt så kan ju inte alla projekt ta om hand samma utmaning. Så där behövs det också god kommunikation mellan projekten som pågår samtidigt. Ja. För vi har ju faktiskt 600 projekt som pågår i i Stockholm stad just nu. Wow. Men man kan väl säga att modellens styrka är helt enkelt det här att om vi pratar om frågor som segregation så handlar det om, det handlar om en relation mellan olika delar av staden. Det är ju inte något man bara jobbar med i vissa utpekade socioekonomiskt svagade stadsdelar. Utan att verkligen förstå att varje, varje projekt har liksom sin kraft och sin styrka och kan bidra med sin del. För modellen är, modellen är stor och många är inblandade i den. Så får ni feedback att det här kanske det här momentet det kanske det inte riktigt bra? Ja, men, vi har dels haft fyra pilotprojekt som har prövat modellen under tiden att den togs fram. Och eh, den feedback vi har fått är väl att den gör social hållbarhet till något mer konkret. Att det blir enkelt, att det, det är de här fyra frågeställningarna ni ska analysera och det ger oss flera vinster. Det gör dels att vi, vi riktar vårt arbete efter översiktsplanens mål som ju är beslutade av kommunfullmäktige. Det är den riktningen vi vill att staden ska styra. Men att vi, vi verkligen definierar, tittar på de här frågeställningarna, titta på den här statistiken, titta på de här dialogerna som har gjorts och försöker besvara det här, så har ni kommit en väldigt bra bit på vägen. Och det, det man ofta får tillbaka är ju att oh, det här är ju inte något konstigt. Och det är väl det som vi verkligen försöker förmedla, att det, det är inte så svårt. Att jobba med jämställdhet eller jobba med jämlikhet, eller det, här, det, måste, det måste inte vara så svårt. Några exempel då kopplat till de olika stadsbyggnadsmålen, ja, vad det faktiskt kan innebära. Om vi tittar på då, men att vi vill skapa bostäder för alla. Ja, men här har vi ett projekt i Tallkrogen där man har jobbat med komplettering av studentbostäder i ett område som idag hade mest villor. Stockholmshem flyttade sitt huvudkontor till Skärholmen just för att ge fler arbetsplatser i södra Stockholm där de behövs. Vi binder samman stadsdelar med olika socioekonomiska förutsättningar, eller där befolkningen har det. Och där har vi till exempel då Islandstorget, som är ett torg mellan Blackeberg och Södra Ängby. Ett väldigt spännande projekt. Vi, har projekt. vi har ett projekt här från Rinkeby, där, man, där, det var ett, där det var flera hus som inte hade ögon ut mot gatan och det skapade ett ganska mörkt område där och då liksom förlängde man det huset med att den fasaden som vetter ut mot gatan har väldigt mycket fönster och balkonger. Just. Och då fick vi ju till både fler bostäder och även ökade tryggheten på den här platsen. Och det kan även handla om att planera för en transporteffektiv stadsstruktur som är slakthusområdet där man jobbar mycket med gång och cykel. Och då får man in både ett jämställdhetsperspektiv och ett klimatperspektiv samtidigt. Mm. Så åtgärden kan vara i olika nivåer och olika skalor? Precis. Jenny, kan man mäta de sociala värden? Är de mätbara? Mm. Nej, men det, och Det är där jag tänker återigen här om att jobba i olika tidsskalor. Vi kan, vi kan mäta de krav vi ställer här och nu. Att var det så då att den här parken blev mer trygga. Där skulle vi kunna göra en ny trygghetsmätning eller en kvalitativ gåtur. Var det så att eh, ja, men den här byggaktören tog på sig att handla upp personer som står utanför arbetsmarknaden? Blev det så? När gjorde de det? Men sen så finns det ju andra frågor som att men vi vill minska eh, ojämlikheten genom att eh, Bidra till ökade livsvillkor för alla genom att då se till att hela staden upplevs trygg, har stadskvaliteter. Hur det verkligen i grund och botten påverkade människors liv. Vad som tog de andra livsval sen de fler möjligheter? Kunde de utveckla sin, sin fulla potential? Det är svårt att möta här och nu. Så det, men för den sakens skull så måste, behöver man ju göra det och då, behöver det, då är det jättebra att vi exempelvis hade det här samarbetet med stadsbyggnadsforskare på KTH. För vi behöver ju också en vetenskaplig grund i det man gör. Och så får man mäta upp det som går att mäta upp. Mm, men det är ju verkligen ett område som jag hör hela tiden, att man bjuds in till olika konferenser, det talas mer och mer om att, att mäta sociala effekter. Så där tror jag att vi... Ja, inom kort kommer få bättre och bättre verktyg. Ja, och då blir det mätbart. Ja, för det, ju, det, det behöver det såklart göra, vara. Mm. Så, Agenda 2030. 10 år kvar. Hur ser det ut? Hur jobbar ni med mål 11? Ja, mål 11 då. Men för, först kan jag berätta lite kort om hur Stockholms stad tänker kring Agenda 2030. Stockholm har helt enkelt tagit på sig den här, en hög ambition om att vi ska bli ledande i världen, tänker jag, i genomförandet av Agenda 2030. Och att bli ledande behöver kanske inte vara att man är bäst på allting redan här och nu, utan det handlar om att förstå och med vilka är vår stads utmaningar och att möta dem på bästa möjliga sätt. Och ett första steg i detta är att staden valde att dela ut ansvar för de olika målen på olika förvaltningar och bolag i Stockholms stad. Och där har då Exploateringskontoret och Stadsbyggnadskontoret blivit målansvariga för mål 11. Och där jag då är målansvarig tjänsteperson tillsammans med Kristoffer Kalander från Stadsbyggnadskontoret. Och där Det vi först fick göra var att göra en målanalys. Om hur ligger Stockholm till? Vilka är Stockholms största utmaningar? Och där tittar vi såklart på målet ur en global kontext, men även i en nationell kontext och även då ur ett lokalt perspektiv. Och det vi ser är att det finns utmaningar, såsom segregation, såsom ökar klimatpåverkan, det är en stad som bygger, det ställer hårda krav på transportsystemet. Det, det finns ju jättemånga utmaningar och ni som har koll på mål 11 vet ju också att det är ett av de bredaste målen i agendan. Det är ju i princip allting ur kontexten av städer. Så det vi hittills har valt att fokusera på är att, ja men vad är det då med stadsutvecklingen som motor? Hur kan vi använda den på bästa sätt för att möta de här utmaningarna vi ser? Så det, vi tog tempen då på, på staden och sedan så har stadsledningskontoret hos oss, där håller man på att ta fram en hållbarhetsrapport som är något väldigt spännande att ha koll på. För den samlar då de här analyserna av hur staden ligger till i varje mål. Som sagt jag har tagit fram en hållbarhetsrapport som kommer att komma i höst. Som visar kring, ja, men vad är stadens största utmaningar kopplat till varje, 17, varje av de 17 målen. Och vad är det vi behöver göra för att växla upp i detta. Och det handlar ju verkligen om att sätta agendan i en Stockholmskontext, för det är ju en global agenda. Det är, jag tror det är 193 länder som har samsats om att skriva på den här och det har såklart skett många kompromisser och på många sätt kan den vara ganska generell. Men några exempel på då hur, hur Stockholm har, har gjort det här, att om vi tittar på målet om eh, ingen fattigdom så vet vi där att, eh, ja men, att eh, inkomstskillnaderna ökar och vi vet att vissa grupper, till exempel med personer med utländsk bakgrund, personer med funktionsnedsättning, framförallt kvinnor med utländsk bakgrund, är grupper som har svårare att etablera sig på arbetsmarknaden. Om vi tittar på målet om ingen hunger så vet vi att vi har ett, ett utbrett problem om att fetman ökar, BMI ökar, både bland barn och vuxna. Och att här ser vi att det är stora skillnader inom staden, i olika stadsdelar. Vi vet till exempel att Stockholm är en av de snabbast växande regionerna i Europa. Men vi har utmaningar med bostadsbrist och trångboddhet. Och det är framförallt de som är nya på bostadsmarknaden eller som har svag ekonomi som har svårast att komma in. Och vi vet också att vi har en hög andel kollektivtrafikresor för arbete. Men att fritidsresorna görs i hög utsträckning med bil. Så att minska klimatpåverkan behöver vi arbeta med på många sätt. Och vi vet till exempel att valdeltagandet ökar generellt, men det ser också väldigt olika ut inom staden. Och utrikesfödda är de grupper som har lägst makt och inflytande i demokratiska system. Så det här var ju ett exempel på då hur man har tagit målen, satt dem i en Stockholmskontext och verkligen adderat de här perspektiven som jag var inne på innan. Att vilket mål man än arbetar med så ska man se till jämlikhet och jämställdhet och social inkludering som ju är utmaningar som staden behöver jobba med. Hur, hur ser det ut nu? Kommer vi nå delmålen om tio år? Jag tänker att vissa av delmålen har vi väl bättre förutsättningar att nå. Det första delmålet om, om bostäder för alla, det är ju en jättestor fråga som vi behöver göra allt, allt vi kan för att möta, men jag kan inte svara på om vi kommer nå den. Däremot så har ju Stockholms stad jättehöga ambitioner om att vi vill tillskapa 140 000 bostäder till 2030. Med fler bostäder så borde det väl rimligtvis, förhoppningsvis fler kunna bo någonstans. Mm, mm. Och så tänkte jag att jag kunde också gå in på ett exempel på hur man tillämpar den i ett stadsutvecklingsprojekt. Det, det som är så spännande då är att nu när vi har den här hållbarhetsrapporten som är på väg fram, för att då verkligen kunna visa på hur staden bidrar till målen, så behöver vi visa kring hur olika våra projekt och vi har i Stockholms stad ett superspännande stadsutvecklingsprojekt som heter Norra Som har fokus på innovation och hållbarhet. Och där jag tillsammans med den projektgruppen just nu då, håller på att synka ihop det här. Eh, ja, men hur kan det här stadsutvecklingsprojektet med de verktyg det innehar bidra till de utmaningar vi ser eh, i den lokala kontexten. Så om vi tittar på det här då, om ingen fattigdom och att vi vet att det finns problematik med att olika grupper står längre från arbetsmarknaden. Ja men då förbinder sig stadsutvecklingsprojektet Norra Djurgårdsstaden att säkerställa initiativ som sysselsätter individer som idag står utanför arbetsmarknaden. Om vi går till målet om ingen hunger och vi vet att vi har... Eh, vi vet att vi behöver säkerställa näringsriktig mat. Och vi vet att det här också är någonting som pandemier och framtida... En åldrande befolkning och klimatförändringar också kan göra att vi får ännu svårare att, eh, att nå. Ja men då säger då Norra att i det här projektet så ska man se till att... Eh, främja tryggad livsmedelsförsörjning genom odling på ganska stor nivå. Och om vi tittar på målet om minskad ojämlikhet så ska några Djurgårdsstaden då se till att skapa en tillgänglig, jämställd och jämlik del av staden som alla kan använda på lika villkor. Och att man i samrådsprocesser ska säkerställa att fler grupper kommer till tals genom olika typer av dialoginitiativ. Eh, så hur kopplar ni SVA-modellen med Agenda 2030? SVA-modellen började vi ju ta fram innan, innan vi hade fått det här jättetydliga politiska uppdraget om Agenda 2030. Men jag tycker att det är solklart att det handlar ju om att ta om hand om sociala värden, att säkra den sociala hållbarheten. Och den här modellen skulle ju kunna användas till att sätta upp mål för ekologisk och miljömässig hållbarhet också. Det är ju helt enkelt en, det är en processmodell som ska hjälpa oss att göra en bättre analys och se till att vi sätter upp bra mål som följer med hela projekten och att vi blir bättre på att lyfta bra argument till våra politiker och beslutsfattare. Mm. Och att det, om man tänker de här perspektiven då som staden har pekat ut om jämlikhet och ökad jämställdhet och ökad social inkludering. Så det är ju, det är ju kärnan i en modell för SVA. Det är vad vi vill åstadkomma. Mm, mm. Utifrån resultatet, hur, hur lägger jag till staden? I, i Agenda 2030? Yeah. Ja. Sverige överlag brukar ju komma högt i mätningar av hur vi, hur vi ligger till. Men sen så finns det ju vissa av målen och vissa indikatorer där vi ser att staden har utmaningar. Ja, till exempel en hög otrygghet som vi vet är högre bland kvinnor och som faktiskt gör att kvinnors liv begränsas. Och vi vet att den ekonomiska ojämlikheten har ökat sedan 90-talet. Så det, det finns ju flera faktorer där vi, där vi sticker ut, att vi behöver, där behöver vi liksom vässa vårt arbete. Men överlag så står ju sig Sverige och Stockholm väl i sådana här, mm. här undersökningar. Ja, precis. Och till år kvar så hoppas jag att vi alla tillsammans ja. kan nå de här delmålen. Mm. Det är en jättestor utmaning. Mm. Så, jämställdhet. Jag vet att ni på Stockholms stad jobbar mycket och har stor fokus på den här frågan. Hur definierar ni jämställdhet? Först och främst så är det viktigt att skilja på begreppen jämlikhet och jämställdhet. Många tycker att det kan vara klurigt att man blandar ihop dem. Men jämlikhet handlar helt enkelt om att alla människor är lika mycket värda, oavsett diskrimineringsgrund. Jämställdhet, det snarlika ordet, handlar ju då om jämlikhet mellan könen. Alltså jämlikhet mellan kvinnor och män, flickor och pojkar. Och där stadens arbete utgår från det övergripande jämställdhetspolitiska målet om att kvinnor och män, flickor och pojkar ska ha samma makt att forma samhället och sina egna liv. Och det målet har väl helt enkelt satt upp då för att vi vet ju att det är inte så idag. Men ett annat mantra som vi också alltid måste bära med oss när vi jobbar med och pratar om jämställdhet är alltid kön, men inte bara kön. För vi vet att det är så mycket mer som spelar in. Det finns ett ord som heter intersektionalitet som ju då handlar om att när vi ska förstå en människas möjligheter i samhället så är kön en avgörande faktor. Men även om man är född i Sverige eller om man är född utanför Europa, om man har högskoleutbildade föräldrar, om man själv är högskoleutbildad, om man har någon funktionsvariation och så vidare. Så att samtidigt som vi alltid ska jobba med jämställdhet så måste vi också förstå att kvinnors och mäns förutsättningar också skiljer sig åt beroende på var i staden man bor eller beroende på så mycket annat. Mm. Och vad har staden för utmaningar när det kommer till jämställdhet? Ja, men staden överlag har ju utmaningar om att ja, men, kvinnor är mer otrygga, kvinnor utsätts för våld i nära relationer. Det finns en eh, ekonomisk ojämställdhet fortfarande. Eh, det var några exempel. Men om vi då tittar på vilka utmaningar vi har som vi ändå har rådighet att påverka med stadsutveckling. För det är där jag tycker att det blir så otroligt intressant. För på samma sätt som det här om social hållbarhet, att alla måste förstå att alla aktörer kan och bör lägga sin del. Så är det ju samma sak för oss och där man ofta pekar ut just stadsutvecklingen som är ett underutnyttjat verktyg i just jämställdhet. För vi vet att det finns jättestora skillnader i hur, hur vi använder oss av samhället, hur vi rör oss i samhället, hur vi, hur vi mår i samhället. Och där har vi utmaningar om att ja, kvinnor och män exempelvis har olika mycket inflytande i makt i samhället. Vi kan se det i demokratiska processer. Vi kan se det i vilka som kommer till samråden. Så att där kan vi då jobba uppsökande och vi observerar att på det här samrådet så representerar, vi ser att de som här representerar inte de som bor i Stockholms stad. Ja, men då motiverar det kanske att göra olika typer av fokusgrupper och se till att vi når fler. Vi vet till exempel att det finns skillnader i resvanor och resmönster. Kvinnor kör eller män kör i högre utsträckning bil, kvinnor åker mer kollektivt och går. Så att planera då för en stad det är enkelt att resa kollektivt, där det är, finns trygga och bra och gena gång och cykelnät, det är också då att främja jämställdhet och är ett exempel på hur vi samtidigt skapar synergieffekter till andra mål i Agenda 2030. Det bidrar ju såklart även till minskad klimatpåverkan och, och så mycket annat. Det kan handla om att planera för ett väl fungerande vardagsliv eftersom att vi vet att eh, kvinnors resmönster eh, också är mer komplexa ofta än män. Kvinnor kanske ofta tar mer ansvar för barn, lämnar på förskola, hämtar, handlar och man har mer liksom ett komplext resmönster. Så att bygga en funktionsblandad stad där när man går av tunnelbanan så har man också nära till förskola eller till service. Det gör också att det underlättar för så som det ser ut idag då. Så det bidrar till jämställdhet. Mm. Och sen så har vi såklart det här som vi varit inne på flera gånger om otrygghet. Att vi vet att kvinnor är som grupp mer otrygga än män. Men här behöver vi också tänka då intersektionalitet. Att vi vet att faktorer som utbildningsbakgrund, var man bor i staden, om det är en stad där media lyfter vissa problematiker mer, så kanske man känner sig mer otrygg. Och att det då är den upplevda otrygghet, otryggheten som vi pratar om. Men som ju också är den som verkligen begränsar hur vi mår och hur vi använder oss i samhället. Och där, kan ju vi, där har vi verktyg att arbeta som att skapa ögon ut mot gatan, skapa entréer ut mot gatan, att främja offentliga rum där många rör på sig, att samla funktioner som gör att när man kommer upp från tunnelbanan så kanske det är en torghandlare där eller det ligger ett bibliotek där eller sånt som attraherar många olika grupper av samhället också. Det kan handla om att vi vet att pojkar i, på många, i många delar av staden eh, nyttjar kultur, kulturen mindre och att flickor nyttjar idrotten mindre. Men att här måste vi också tänka, få in liksom jämlikhetsperspektivet, att det handlar mycket om socioekonomiska förutsättningar. Och där kan vi ju då kanske göra dialog med pojkar i vissa områden. Ja, men, vad skulle få er att... Vilka, vilket, vilken kultur skulle vara spännande här? Vad är, det, vad är det ni vill göra? Så att man inte bara bygger utifrån så som- Ja, vad jag ville göra när jag var 14 år, utan att man också pratar med, med barn och de som man planerar för. Och vi jobbar även med jämställdhetsanalyser. Så förutom då att vi får in det i SVA, så är det också att vi i, vårt, i det underlag vi skickar till våra politiker, så ska vi redovisa för hur de här förslagen möter stadens mål, där jämställdhet är ett av dem. Så vi belyser vilka konsekvenser ett projekt eller ett förslag har på, på jämställdheten. Så som att vi beskriver miljömässiga eller ekonomiska konsekvenser. Och nu har vi tagit fram en rutin så att vi gör detta då inför markanvisning och överenskommelse om exploatering. Och det handlar då om att ett jämställdhetsperspektiv ska finnas med i hela planeringen och synliggöra konsekvenser för kvinnor, och män, flickor och pojkar. Är det så att den här parken vi vill bygga här? Tror vi att den kommer användas av bara pojkar? Kan vi göra någonting för att fler kommer använda den? Eller på det viset? Eller här där vi vill vissa för de här bostäderna? Är det så att barn leker här idag på ett sätt som vi inte vet? Och då så har jag ett, ett exempel här från Slakthusområdet och en, ett projekt därifrån då där man i tjänstutlåtandet för markanvisningen eh, hänvisar till att i stadens eh, trygghetsmätning så framgår det att 26 av alla kvinnor här, alltså höga siffror, tycker att det finns mörka områden och dålig belysning i det här området. Och Då vill man visa då på ja, men det här förslaget, det här projektet. Hur möter vi stadens mål? Vad, hur kan vi använda liksom den här motorn i stadsutvecklingen för att motverka det här? Ja, men Den här markanvisningen är helt enkelt ett led i omvandlingen av Slakthusområdet. Det kommer att läggas stor vikt på trygga stråk och parker och aktiva bottenvåningar som då kan öka tryggheten. Och eh, man ska även se till då att eh, markanvisningen är inom gångavstånd till planerad tunnelbana som då kan gynna kvinnors resmönster. Så på det sättet, vi vill ha jättekonkret, kunna argumentera för hur detta bidrar till jämställdhet. Och det är ju verkligen en del av att ta liksom jämställdhet från någonting lite fluffigt och visionärt till att nej men det handlar om de här jättekonkreta sakerna som vi inom vår rådighet kan reglera och påverka. Och det är liksom vår del av samhällets gemensamma arbete. Mm. Precis, och jag ser att ni har flera olika analyser. Så ni tror mycket på den långsiktiga världen? Mm. Ja, men det gör vi. vi Det är ju verkligen det här att jobba långsiktigt, bygga in mer hållbara strukturer, ett mer resilient samhälle, men också kunna göra saker som ger skillnad här på en gång. Mm. Det var några exempel. Ja, och allt det här vävs in i SVA-modellen genom effektmål och projektmål. Mm. Ja, men precis. Så stadens strategi för att jobba då med jämställdhet är ju jämställdhetsintegrering. Och det är helt, helt enkelt att jämställdhet ska inte bara göras av en person på något skede i processen. Utan alla ska jobba med jämställdhet. Och där SVA då är ju vårt verktyg för detta. Det vill säga att när vi gör den här bättre analysen av finns det samhällsfunktioner för alla? Är de offentliga rummen trygga? Vilka stadskvaliteter finns här? Vad behöver vi tillskapa? Så ska vi också hela tiden ha med då ett jämställdhet och även barnperspektiv, äldreperspektiv. Det är så många perspektiv, men nu pratar vi jämställdhet här då just. Och det är ju också en del i att det borde ju inte vara konstigare än att vi tittar på, på andra frågor. Utan det är ju för att vi ska planera staden bättre, göra den mer resilient, göra att fler mår bra i den och tar hand om den. Mm. Och du nämnde barnets perspektiv, det här är en av mina favorittopics. Är den en del av SVA, IBK? Mm. Där håller vi faktiskt just nu på att se till att, att det ska bli det. Det finns ju en ibk bok som staden har tagit fram som är toppenbra och som verkligen beskriver hur vi uppfyller barnkonventionen med hjälp av vår stadsutvecklingsprocess. Först kanske du förklarar vad det är IBKA? Ja, ja förlåt. <laughs> Den koden. Ja, men just det. Integrerad barnkonsekvensanalys helt enkelt. Och det går liksom hand i hand med det här jämställdhetsintegrering. SVA, just det här att vi vill bort från liksom att man får en tjock och utredning på ett ställe. Och våra processer är jättelånga, sen har ingen läst dem tre år senare. Utan det ska liksom integreras in i hela våra processer. Eh, och den bygger ju då på att på samma sätt som allt annat blir bättre att förstå. Men vad behöver vi analysera för att förstå barns livsförutsättningar? Eh, det handlar om att dels som vuxen kunna se barnets perspektiv, men även att ta in, eh, att prata med barn. Hur använder ni den här platsen idag? Vad, vad vill ni ha här? Där har vi flera olika exempel då på, på när vi har gjort det. Som SVA-modell, vad har den för utmaning? Ja, men dels så har vi att den inte är helt färdigutvecklad. Vi, behöver, vi har tagit fram den för stadsutvecklingsprocessens tre första skeden. Och vi behöver även utveckla den för de sista skedena då, två skeden till. Och det är i de här delarna där vi måste prata mycket mer om uppföljning och mätbarhet och, och så. Och det, det kommer ju vara jätteviktiga frågor och jättespännande. Så det, det ser jag verkligen fram emot. Ja, det blir superspännande att följa. Mm. Och att nu tack takt med att fler projekt jobbar med detta, att kunna samla goda exempel. Vad har varit svårt? Vad har varit enkelt? Finns det liksom några saker som är superenkla, som inte kostar så mycket, som vi kan göra, kan vi, som vi kanske kan ha lite mer som standard i fler projekt. Mm. Men, men ni tog fram en, den här SVA-mega-modell från Nya Stockholms stad, Det kanske ni har pe pengar till att ta upp en sån modell. Men vad händer om jag till exempel är en liten kommun som har superbegränsat budget? Mm. Hur ska jag tänka då? Nej, men jag tänker att en styrka i detta var ju faktiskt att det kostade oss ändå inte så mycket pengar att ta fram den här. Utan hela styrkan handlar ju om att se till de ordinarie processer vi har. De finns ju där av en anledning. Och det handlar inte om att skapa något parallellt eller hitta på nya grejer. Utan att bara göra vässa till dem lite till. Och jättemycket gör vi ju bara att man kanske än, innan inte har satt namn på att det handlar om socialt värdeskapande. Och där vi då hängt upp det på stadens långsiktiga plan för att på något sätt arbeta efter en vision. Och att där Stockholm har utpekade stadsbyggnadsmål, där det har varit en styrka att kunna se till att hur uppfyller vi dem dessa och samtidigt bidra till social hållbarhet. Så att, rådet är väl att se till sin kommuns eller stads översiktsplan och använda den och koppla samman den med den ordinarie stadsutvecklingsprocess man har. Se till de eh, projekthandlingar, till de styrmedel som finns, avtal och tjänstutlåtanden. och se över var, vart behöver vi integrera detta? Vart, eh, vart finns stuprören? Hur skapar vi bättre samverkan liksom, med byggaktörer eller inom den här staden? Eh, vilken... Eh, forskningar kanske som saknas. Man kan, kanske kan koppla på en forskare. eller Det finns ju jättemycket man kan läsa på. Eh, så men gärna koppla på akademin. Och att verkligen se till varje stads unika förutsättningar och styrkor. Precis, så storleken på kommunen spelar ingen roll? Nej. Så Jenny, som du vet på Urbanistika så undersöker jag vad en Smart City kan innebära. Mm. Frågan är hur definierar du en smart city? Okej, okay. eh, jag tänker framförallt på en resilient stad. Alltså en motståndskraftig stad som kan studsa tillbaka efter olika typer av sociala, ekonomiska, ekologiska påfrestningar. Och där den pandemi som vi befinner oss i just nu är ju, det sätter ju verkligen oss på test då hur resilienta vi är. Och vi kanske inte, våra samhällen kanske inte är så starka och motståndskraftiga som vi hade hoppats. Samtidigt så har ju den här pandemin också visat på att vi på väldigt kort tid kan ställa om, om vi, om vi jobbar tillsammans. Och Det knyter också upp till det här mål 17 i Agenda 2030, om, det, om partnerskap och samverkan. Att eh, vi klarar väldigt mycket när vi jobbar tillsammans. Men för att också åstadkomma den här resilienta staden så tänker jag att en del av kärnan i det är att vi skapar en jämlik stad. En stad som håller samman, där människor mår bra, där man inte vet från start att man är uppdelad utifrån vilka föräldrar man har eller vart i staden man är född. Ja. Och ännu mer konkret då, att förstå, amen, vad, vad behövs då för att, upp, för att uppnå den här jämlika staden? Vad, vad kan vi göra från, från vår sida? Den är mer en stad för människor än en high tech-stad. Jag tänker att allting, high tech, AI, allt det kan hjälpa oss att bygga en stad för människor. Vi vet att vi står inför demografiska förändringar med en åldrande befolkning. Färre kommer kunna arbeta. Där kan AI hjälpa oss att få en mer resilient stad. Så allt det där är ju verktyg som kan vara bra för oss. Ja, det måste inte vara en motsättning. Men jag tänker väl ja, att det är en stad för människor. Att det är, mår människor inte bra då skapas social friktion, då skapas, eh, då blir det svårare att återhämta sig efter ekonomiska och klimatmässiga sociala utmaningar. Så jag tror att det, där behöver man ofta börja. Ja. Och upplever du att Stockholm är en smart city? Utifrån den definitionen som du Nämnde. Ja, men vi ligger ju i framkant på jättemycket, ja, så på jättemånga sätt. Men samtidigt så vet vi att Stockholm är en segregerad stad. Så det, vi har otrolig potential, men det finns också saker vi behöver jobba, jobba mer på. Vi behöver ja, skapa samhällsfunktioner och stadskvalitet, alltså sådant som kan ge fler lika livsförutsättningar så att alla kan bli sitt bästa jag i Stockholm. Ja. Absolut. Så Jenny, stort tack för att du ställer upp och det var superinspirerande att få prata med dig, få mer information, tidliga och konkreta exempel på hur ni jobbar med SVA-modellen. Ja, jättekul att komma hit och jag är så imponerad av din podd och alla grymma talare du fått med. Det här är ju ja, ett innovativ, innovativt exempel. Tack så mycket. Du är också en grym storyteller. Ja, stort tack. Så hur vill du sammanfatta det som vi har pratat om, dina reflektioner i tre medskick till alla som lyssnar på dig? Mm. Ja, men att just det här att vi behöver bygga samhällen som är mer motståndskraftiga, som är mer rättvisa för, för de invånare och generationer som lever här idag, men även för framtiden, för att, och det är också för att möta ja, kommande pandemier, klimatkriser, sociala påfrestningar bättre. Vi behöver bland annat bli bättre på att bryta stuprör. Vi i Stockholms stad, vi har, jag tycker att vi har blivit mycket bättre det här på att se att vi behöver jobba med näringslivet. Vi behöver alltid ta in civilsamhället och akademin. Så att verkligen, ska vi, ska vi komma dit vi vill på de här tio åren så behövs det en stor kraftansamling där vi alla vill ha ett gemensamt mål. Stort tack och tre hashtags till avsnittet. Okej, okay. social hållbarhet, socialt värdeskapande stadsutveckling och Agenda 2030 såklart. <laughs> Super, vad blir nästa steg för dig? Nästa steg för mig, är först en lång semester men sedan att bli ännu bättre på uppföljning, mäta, samla goda exempel. Nu har vi, nu har vi tagit fram den här modellen. Men vad, hur blev det då? De här parkerna, om vi utformar dem med ett mer jämställdhetsperspektiv. Vad blev skillnaden? Um, när vi försöker bygga ihop staden, motverka fysiska barriärer. Möttes då barn med olika bakgrund? Um, ja, vi är ja. ännu bättre på det. Ja, det kommer bli superintressant. Resa. Önskar jag önskar dig lycka till med alla dina projekt och modeller och ja, processer. Det. Tusen tack, jag ser fram emot fler spännande saker från din sida med. Mycket på gång. Tack så mycket. Tack för att du lyssnade på Urbanistika Podcast. Please följ er på Instagram och subscribe på youtube kanal för live-talks. Om du har en grim story som kan göra vår stad smartare, kontakta mig. Urbanistika producerar i samarbete med Landskapslaget som jobbar med landskapsarkitektur och stadsbyggnad och även H22 helsonbori started the making of smarter city yogar mustafa sharif keep up the good work keep loving cities